Hejsan, Tobbe här. Det är den 7 februari och vi tar en titt på S&P 500 som redan i inledningen igår tog sig förbi den här motståndsnivån vid 1759-1760 och var inte ens i närheten av att täppa till den och uppgången fortsatte. Sen blev det lite konsoliderande, men stängningen skedde nära dagshögsta. Och det är ju positivt, speciellt som vi ser nu att den här nivån från 1762, sentimentsnivån som jag pratade om, och det här sekundära, den här sekundära motståndsnivån också har tagits ut. Stängningen skedde relativt mitt på 100 dagars glidande medelvärde som stiger, vilket innebär att i alla fall den första distributionsstapeln är, eller första, den närmaste, är på väg att tas ut. Nu har vi ett motståndsområde här uppe, ett kluster upp mot 1800 som kan bli lite tufft. Men förutsättningarna som jag sagt ser fortfarande bra ut på någon eller några dagars sikt. Men som sagt, det är lite för tidigt att dra några slutsatser om det kommer vara så att den här toppen kommer att nås i den här uppgångsfasen. Jag är fortfarande faktiskt lite tveksam till det. Utan jag tror att vi får en ny lägre topp. Och det tror jag ända tills jag ser med vilken kraft i så fall som den här nivån här uppe tas ut. Så det är ett positivt omslag, absolut, och det är förmodligen värt att hänga på ett litet tag till.